Nu fanns det på filmen i kväll, var det? Ja. Ja. Ja, den lyser, vet du. Ja, han säger det lyser grönt där. Lingon, där lingonrött. Jo. Hallå? Lasse, har ni... Du. Du bara som ni vet. Hej. Kul att se er. Verkligen. Jag ska bara kolla vem som kör. Är det du? Hej. Jaha, det är kul. Hur länge har du på? Ja, det är bara vid halv 10. Jaha. Är du varm och god i överallt? Ja, den är jättevarm. Den är fin. Ja, jag ska mejla till den och säga att det var bra då. Hon visste vad du rekommenderar. Jag skickar ju bilderna på. Ja, jag skickar vidare. Ni har fått. Att ni kommer att träffa, ni kommer att frysa ihjäl, vet du, det är inte så många folk här. Nej, dåligt med skridskåpning. Jag tror att om ni går ut här ungefär blir det kortast väg ut. Ja, så rakt ut så. Jag ska cykla lite dit, ska se hur det ser ut. Ha en god tur. Hej då. Ja, tack så mycket. Hopp. Ja, det kan det. Hallå där. Hallå. Ja, ja du. Nu såg det precis ut utanför Stora Sands här. Kommer du ihåg när du balanserade på isflak? Då gjorde du precis så innan du ramlade. På isflaken, kommer du ihåg det? Ja, där du hoppar. Det låter bra. Så, gör lite tjockare, större hål.